Välkommen till Friluftsvars YouTube-kanal. Det här är Fjällmarks Herre. Är ni en scoutkår eller förening som letar efter tält med oslagbar bomiljö? Då ska ni kika närmare på Fjällmarks Herre. Särö erbjuder kraftig bomullsväv som ger den rätta känslan och ergonomin, utan vattenbildning och kondens. Särö har fastsytt golv och sidoväggar som helt kan öppnas upp. En väldigt unik lägerupplevelse på sommaren. Särö finns i tre olika utgåvor. Med 4 meter, 5 meter och 6 meter i diameter.